ska vi prata om vad vi gör här på IFK. Vad är det vi gör egentligen? Filmar pojkallsvenskan här på A-plan. Oftast på A-plan, eller? Det har alltid varit på A-plan, ja. För oss. Så vi filmar en varsin halvlek, typ. Vi turas om och jag börjar alltid. Jag har ju på mitt ställe förra gången. Men vi kommer hit i alla fall en 45, eller 45, nej, en försök om inte en halvtimme, ja, innan, så vi hinner göra klart allt. Det tar ungefär 20 minuter innan vi har fått upp allt och satt in den här inställningen som vi behöver och sånt. Vi måste ju bära upp alla kameran och tvn och sånt. Ja. Det måste vi göra. Vi är oftast sena. Alltid sena. Förutom idag. Idag var vi i tid. Halvtimme tidigt. Vi kan säga vad jag heter. Mm. Jag heter Rasmus. Och jag heter Vincent. Och jag går på JB gymnasiet. Jag går på plusgymnasiet. Vad är det för kamera vi använder? Ja, det kan du. Vi använder en Sony PMV iX3. Den går för runt 70 000 tror jag. Ja, cirka. Är det roligt att spela in? Oftast är det tråkigt. Det är ganska långt tråkigt att följa en boll i 45 minuter. Det skulle aldrig vara kul om man var själv. Nej. Och köra 90 minuter i sig. Själv skulle vara skittråkigt. Och så har man ingen att prata med eller emellan liksom. Det vi gör är bara för att det är kul och man får liksom en... Ja. En rolig upplevelse är det. Ja. Lite annorlunda som inte alla kanske får göra ändå. Nej. Inte så märkvärdigt men ändå lite märkvärdigt. Ja. Ja men Tack för oss då. Det var allt för oss.